bak till banan även när man backcheckar som här till exempel. Oops, nu är det ingen folk alls hemåt och då får Sondrul den möjligheten. Och Norge leder med 1-0 på lagets andra skott på mål i matchen. Och Sondrul den firar nästan mer än han gjorde för alla mål han ritade dit för Borlänge den här säsongen. Gävle, ni har värvat en VM-målskytt mot Sverige. Och den ska ju till Brynäs. 1-0 Norge. Det var ju också en vändning. Ja, det är ju på det sättet han gör målet som jag tycker det är, som jag tror Micke Sundlöf och alla de andra i Brynäs är mest nöjda med. Han gör det så säkert, han gör det så bestämt. Han vet precis vad han ska göra och har bestämt sig i förväg. Det blir ju en tappad puck där som typisk kontring, och det är vad som händer när man har spelövertag. Så kommer det ofta någon chans i alla fall för andra laget. Junior Sondre Olden med Modo Hockey över till Ontario Hockey League i Nordamerika. Studsade hem för 2 säsonger med Vålerenga. Duglig för 1,1 poäng i... Nyqvist har tagit över. Jonas Ahnelöv fullföljer. In i sargen med Ahnelöv. Och han fick en rejäl smäll, verkade som, har fått ont. Ax. Jonas Ahnelöv har fått ont efter den tacklingen. Armen. Vad hände där? Ja, han fick klämt armen mot sargen. I närkampen med Henrik Ödegård. Ni ser en bekymrad minus per match. Det är av 2 skäl. Dels därför att vi undrar hur hälsoläget är med Jonas Ahnelöv efter den närkampen. Det är det ena. Och det andra är att Sverige har ju backbekymmer. Eller backbekymmer. Det börjar bli ont om utrymme nu att plocka in spelare. Ahnelöv är ju också... Ja, han kommer in med armbågen där i kläm på något sätt. Daniel Rahimi tappade ju Sverige. Vi önskar Daniel en god bättring av hans njurskada, blödning i njuren. Tappade ju Sverige igår. Och här är Ahnelöv också ett frågetecken, också en stor back. Ja, han slår i armbågen där. Det är liksom, armen kommer i kläm. Ja, och Ahnelöv är också en sån där back som jag tror blir nyttigare ju tajtare och tuffare matcherna blir. Det där ser inget bra ut. Nej, axeln kan vara ledare kanske. Men det där ser ju inget bra ut. Aj, aj. Och det gör ont genom hela kroppen när man ser Jonas Ahnelöv så ihopkurad, få hjälp av svenska medicinerna ut till avbytarbåset. Det där är inget trevligt. Nej, just. Magnus Nygren tar emot. Joakim Lindström vill ha pucken. Och där kommer det! Där kommer det! Det är en patenterad Lindström-öjde där! Vilket träff han har på pucken! Och han ler lite då, Johansson, och tänker, få se nu! Har jag sett Skellefteå i SHL i år? Ja, visst ja! Ja, visst ja, han Lindström, ja! Ja, men nummer 10 egentligen här, skitsamma! Sverige kvitterar till 1-1 och titta på Joakim Lindström! Det här är briljant, baseball. Det är briljant! Ja, men han sätter pucken i första stolpen som man brukar göra, lite skottpassning, fint... maskerad passning och fint. Det där står Jim Eriksson och skymmer just som jag sa vid första stolpen där han alltid har stått. Hoppar undan och då går pucken in. Så att det där är ju en, ja, ett Skellefteå powerplay helt enkelt. Signerat Jocke Lindström, Jim Eriksson. Och Lindström gör därmed sitt 3:e mål i turneringen för Gustav Nyqvist. Ja då, det där är bra Nyqvist och så in på första stolpen gick inte, men det där går ju bra däremot och då är det 2-1 till Sverige. När Linus Klasen gör sitt första VM-mål. Om inte räknas straffen, men det räknas inte i statistiken. Så taskigt kan det vara när man gör läckra straffmål. Men den här räknas, Linus. Alldeles utan tvekan, VM-debuterande. Huddinge fostrade Linus Klasen gör 2-1 för Sverige. Efter drygt 7 minuters spel, jag lägger till 18 sekunder så är ni framme i den 3:e perioden. Det var deras bästa byte i hela VM-turneringen. Ni ser att pucken går väldigt bra där. Det är mycket give and go i det här spelet. Och de trycker sig in på mål. Det som Niklas Wikegård eftersökte och det som även Popovic eftersökte. Just det här, att man trycker sig in på mål. Du har flera delar också, Leif, som du är inne på. Det var deras bästa byte. Gustav Nyqvist ligger ju bakom alltihopa med att ta in puck på mål, som du säger. Men även Kalle Järnkrok hade ju ett avslut som vi spekulerade om inte tog av raven till och med. Amen. Så det var som du säger, det var deras bästa byte i turneringen. Ja. Där såg vi lite brist på en del, jag tror det var Ödegård där i norr.